ulta bara. Vadå, du redan ulta? Never celebrate too early. Nej. Woho! Hittar du? Vänta. Jag ska bara kolla en grej. Om jag kan hitta den så här. Det var uppe. Det var ju livestream så. Om jag bara söker på. Var då? Det kom upp att det var en livestream från dig. Vänta, jag ska köra. Jag går in på vårt nu. Här är min. Gå in och sova. Här. Här är min. Gå in och sova. Här. Här är min. Jag tar lugnt. Här är inte. Ändå sova. Något vi vet om. Sen så här. Jag har redan fått en dislike. Ja, men det var ju jag. Bara... Ja. Jag har fått 3 likes. Grattis. Nej, jag skojar. Ja. Kan ni vara snälla och försöka byta? Något in och jag kan bara köra tank. Alla tillbaka. Ja. Kan ni vara snälla och försöka? Alla tillbaka nu. Vad kan ni köra om jag gör så? En sekund. Nej. Vänta, alla tillbaka. Ja. Kan ni vara snälla och försöka? Alla tillbaka nu. Jag kan bara köra. Vad kan ni köra om jag gör så? En sekund. En sekund. Vänta, alla tillbaka. Ja. Kan ni vara snälla och alla tillbaka nu? Jag ska gå in och vad kan ni köra om jag gör så? En sekund. Vänta, alla tillbaka. Ja. Kan ni vara snälla och alla tillbaka nu? Jag ska gå in och vad kan ni köra om jag gör så? En sekund. Så. Men det är bara headshot. Så. Jag vet vad jag ska göra. Minecraft. Jag vet vad jag ska göra. Ja, jag ska bara köra single player så. Minecraft. Så det gör ingenting. Jag vet vad jag ska göra. Okej. Ja, jag ska bara köra single player så. Minecraft. Ja, jag ska bara köra single player så. Minecraft. Så det gör ingenting. Fick er båda. Tar jag med det. Fick det. Jag gjorde allt för att försöka döda dig.
Kör nu. Kör du nu. Vill jag streama? Nej, men kör. Ska jag börja live streama? Nej, men kör du Overwatch nu? Ja. Mm, det var det jag skulle få. Ska jag starta live stream? Nej, det behöver inte. Jag har ju live stream så. Ja. Får jag köra VR sen då? Sen, ja. Ja. Minecraft. Nu är min mobil inte fungerar nu igen. Jo nu. Nu. Nej, nej. Jävla skitgrejer. Nu har jag extra igen. Jävla vad jag lagar. Texas. Mm. Hallå. Va? Alvin, vill du se? Skit du huvudet. Det här. Så. Jag tror jag vet vad X-ray är då. We need to go collect wood. Så, ni båda kan köpa det snabbt. Hålla snabbt. Mia Hacks. Jag? Ja. Hugger du åt dig nu? Nu hugger en trä åt mig. Jag kan flyga, jag kan aimbotta. Aimbotta på Minecraft.
gör du running? Va? Why are you running? Why are you running? Man kan bara skjuta mamma. Tänk om du fick en svart Jag tror jag hittar igen, även fast jag inte har fuskat. Var det där kiwi? Ja. Ja, det är kiwi. Ja. Jävlar vad gör den där va? Pelle! Pelle! Pelle, om du går för mig, det är inte bra. Pelle, du kommer inte ut därifrån. Det hann jag inte för att de hade luvor på sig. De här var samma smak. Fast den här var äckligare smak. Men det är klart det är samma smak. Jag hade ju olika smaker än där. Ja. Smaka. Nej. Jag ska gå ut och gå med farmers.
Jag gav han lite i morse. Förlåt. Vad? Vad då för något? Jag gav han lite bra. Kolla här på creeper då. Creeper, amen. Kommer han att stänga? Fast det är inte 1.8 så. Tror jag kör bara ut dem. Har vi gemensamt?
Chilla. Varför du inte? Va? Varför du inte gejsikte? Det är inte ett gejs. Campfire. Va? Campfire. Kommer där grillas? Mm. Nice. Nej, man kan ha så här. Va? Sätt ut en släp typ.
Det var fan gott. Sköt du ner igår? Ja. Jävlar. Det vill inte jag veta. Va? Du var huvudet med en parre. Jaha. Är det stil på den sista också här? Ja. Jag är sniper killer. Vad sa du? Ja, streamar du eller? Nej. Man kan följa någon på PlayStation. Ingen kommer kunna döda den där soldier. Nej.